Eko hundar med flera extermer, det är den som vi ska gå igenom. Välkommen tillbaka, det är Nick Ågren. Många elever upplever att det är väldigt enkelt när vi säger till dem x är där med 2 är lika med 14 till exempel. Då förstår de direkt att man kan sätta in 16 där utan att lösa den. Så när jag går igenom att man ska subtrahera båda led så lyssnar de inte faktiskt. Nej, det blir inte 16, låt så jag då, 12 ska det vara, 12 plus 2 är 14. Ja just det, det var jag som gjorde fel, tänk på det. De lyssnar inte faktiskt när jag försöker att gå igenom med dem, den här grundläggande eller allmänna metoden då. Så till exempel x subtraherar med 4 eller kan med 10 till exempel. Så de lyssnar inte när du säger att man adderar båda led med 4. Så. Eller med multiplikation. 3x är lika med 12 till exempel. Så man behöver dividera med 3. Båda led. Så är jag x är lika med 4. Eller när det är x dividera med 5 är lika med 2. Att multiplicera den båda led med 5, inte med 2. Så har vi x är lika med 10. Men, sen kommer det ekvationer med flera extremer så blir det jättesvårt för dem. Det blir jättejobbigt. Till exempel, vi har 2x adderar med 2 är lika med x adderar med 5. Det blir jättejobbigt för dem att lösa sådana här ekvationer. Men om man har följt allmän metod då, att lösa ekvationer, då blir det inte komplicerat. Ska vi försöka, vi ska börja hela tiden med positiv och negativ, så kan vi subtrahera det med 2, båda led. Så har vi 2x redan, där är lika med x är där med 3. Vad händer med den här x:et där då? Jo, vad man kan göra med den. Och det finns x här också. Vi ska ta bort dem nu. Det allmän metod säger att man ska flytta den som är minst. Eller man ska göra noll den som är minst. Så just nu det minst är x. Så jag skulle göra den till noll. Så minus x där. Minus x där. Så har jag bara x kvar. Är lika med den här blir noll. Då har jag bara 3. Det är som en allmän metod säger. Ska vi titta på några exempel nu då? Anja är 3 gånger så gammal som Filip. Så Anja är 3 gånger så gammal som Filip. Så om vi tittar på Filip som är x. Filip. Ja, med PH. Det betyder Anjas är 3 gånger så. Anja. Så, om vi svarar på de frågorna som finns i er bok, så skriv ett uttryck för Anjas ålder om Filip är x år. Det har jag gjort redan. Här är A. B. Skriv en ekvation till summan av Anjas och Filips ålder är 16. Så har vi summan, det är addition, lika med 16. Sen vi skulle, hur gamla är de? Så vi ska lösa den här nu. Så vi har 4x är lika med 16 och sen dividerar vi med båda leden med 4. Så x är lika med 4 år. Så om vi svarar på den frågan, Filip är 4 år. Och Anja 3 gånger så gammal så blir det 12 år. Och tillsammans här är de 16 år. Så titta några andra. Jag ska bara klistra den som finns i eran bok. Här står i eran bok. Amir köpte ett äpple, en bulle och en kaffe för 37 kronor. Bullen kostar 5 kronor mer än äpplet. Så det står här. Som ni ser kanske. Där.
terminen. Så. X är äpplet. Och kaffet kostar så dubbelt så mycket som äpplet. Där. Och vad kostar äpplet då? Så har vi x är därmed 5, är därmed 2x, är lika med 37 kronor. Det var den. Så har vi 4x är därmed 5, är lika med 37. Subtraherar vi båda led med 5. Så har vi 4x är lika med 32. Dividerar vi båda led med 4. Så har vi x är lika med 8 kronor. Det var en dyr äpple. 8 kronor kostade det. Okej. Lösekvationen säger den. Vi har till exempel vi har 9x. Så tar vi 5 är lika med 5x. Är därmed 12. För att samla x. Då gör vi, den som, gör vi 0 den som är minst. Just nu 5x är minst. Så vi subtraherar båda led med 5x. Så får vi 4x är lika med 12. Där här är 0. Vi där har vi båda led med 4. Så får vi x är lika med 3. Ni kan göra prövning på värde på x. Så har vi 9 multiplicerat med 3. Är det lika med 5 multiplicerat med 3. Är det med 12 då. Så det här är 27. Är lika med 15, är därmed 12, det är också 27. Då har vi gjort rätt där. Okej, okay. Ska vi titta en annan ekvation till. Så har vi 60, så tar vi 4x, är lika med 2x. Kom ihåg, det minsta vi ska flytta, det minsta de som vi ska göra till 0, eller flytta brukar man säga också. Då är det negativ 4 som är minst, den här som är minst. Då adderar jag det med 4x. Där jag med 4x. Motsatsen till negativ är positiv. Den här blir 0. Så har vi 60 är lika med 6x. Dividerar vi båda led med 6. Där har vi x är lika med 10. If we will göra prövning 60. Så tar vi 4 multiplicerar med 10. Är lika med 2 multiplicerar med 10. Så är det lika med då säger jag. 60 subtraherar med 40 är lika med 20. Så 20 är lika med 20. Det blir bra. Ja, det här är en del av häran avsnitt. Så jag hoppas att ni kommer att titta på mina lösningsförslag där ni tycker att det är lite jobbigt, lite fastnade lite grann. Men jag skulle rekommendera att ni ska lösa dem först, uppgifterna, innan ni tittar på mina lösningsförslag. Ha det gott!